Så då ska vi lösa det här då. Jag ser här har jag tre stycken x upphöjt till fyra och här har jag ett x upphöjt till fyra och tre stycken är ju mer än ett. Så jag tar bort här ett x upphöjt till fyra på högersidan och tar bort x upphöjt till fyra på vänstersidan. Och då har jag två stycken x upphöjt till fyra minus 498 är lika med 14. Och så sen tar jag plus 498. Plus 498 på båda sidor. De två tar ut varandra och jag får 2x upphöjt till 4. Är lika med 512. Och sen så delar jag med 2 på båda sidor. Så får jag x upphöjt till 4. Är lika med 256. Och 256. X upphöjt till 4. Vilket tal multiplicerat med sig själv blir 256? Och det här, det är lite klurigt. Så vilket tal kan det här vara? Ja, vi ser också att vi har en jämn exponent. Så det kan finnas både en positiv och en negativ lösning. Så X är lika med plus eller minus. Och så tar vi och upphöjer till en fjärdedel på båda sidor. 256 Upphöjt till en fjärdedel sådär. Så antingen så tar vi fjärde roten ur det här eller upphöjt till en fjärdedel. Men frågan kvarstår ju då. Vilket tal multiplicerat med sig själv fyra gånger blir 256? Ja... Eh, det här 256, det känner vi igen. Det är ju att vi tar 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 Tillräckligt många gånger så kommer vi till 256 Men då är det inte för 2 gånger 2 gånger 2 gånger 2 2 gånger 2 det är 4. 4 gånger 2 det är 8. 8 gånger 2 det är 16. Så det är inte 2 upphöjt till 4 här som ger 256 Men om vi tar nästa tal, 4 4 gånger 4 Gånger 4 Gånger 4 4 gånger fyra är 16. så och 4 gånger 4 är 16 där. Så 16 gånger 16. Så 16 gånger 16 Det är 256. Så här då Så får du att x är antingen plus eller minus eh, Talet 4 här. 4. Så jag får svar här. x1 är lika med minus 4, eller x2 är lika med plus 4. Sådär.